När Adriana gick bort så var det mest att jag bara ville sitta hemma och bara gråta för att jag kände att ingen annan förstod riktigt hur det kändes. En 12-årig flicka skottskadades i natt så svårt att hon senare avled av sina skador. Jag försökte få ut mina känslor och allting vad jag kände samma sekund, men det gick inte. Jag bara grät och grät. Hon kommer ju aldrig komma tillbaka så jag måste liksom kunna leva vidare med det här. Jag har för mig att hon typ älskade dolma, men hon älskade sushi. Så. Sista gången jag pratade med Adriana var natten till den 1 augusti och då var jag utomlands. Och sen dagen efter, så natten till den 2 augusti, så skulle jag åka hem. När jag hade satt mig på flyget, då fick jag en notis av Aftonbladet. Och då stod det att en 15-åring var ihjälskjuten i Hallunda. Och jag tänkte att jag inte kände någon 15-åring. Jag minns att Adriana hade skrivit i gruppen: ska någon ha något från Donken? Och då så svarade vissa nej, vissa ja, vissa kollade bara. Sen så somnade jag faktiskt ifrån. Så jag vaknade vid typ 12-tiden eller 1-tiden. Och jag kollade på folks stories och de har lagt upp så här att en 15-åring är skjuten i Hallunda. Så ser jag senare att alla lagt upp att offret är yngre och att hon heter Adriana. Jag går in i forumet Flashback och läser att det står hela hennes namn, hur gammal hon är, vart hon kommer ifrån och sånt där. Och jag bara, det här kan inte vara hon. Någon fejkar det här måste vara fake. Efter 10 minuter så blir det bekräftat att det är hon. Och jag tror inte att det är sant. Så jag skriver till henne, jag ringer henne på Instagram, Snapchat, Houseparty, överallt där jag kan bara. Och jag kollar på hennes snappoäng ifall det går upp, ifall hon snappar med någon eller inte, för att vara säker. Men jag ser att det är samma siffra hela tiden efter flera timmar. Och sen när jag landade så tog jag fram min mobil igen. Och bland annat vår gemensamma vän då. Hon hade skrivit till mig att Adriana var död. Jag började gråta jättemycket. Och jag bara, Adriana finns inte längre, hon finns inte. Jag fick panik typ. Och bara ville gråta och bara sätta mig och bara gråta. För jag visste inte vad jag skulle känna direkt. För jag har aldrig förlorat någon. Så. Hej! Ja. Adriana vill alltid leka med mina duvor. Okej, kom. Så. Hon var alltid förtjust i dem och sa alltid att de är jättecoola och ville alltid prata med dem, ta med sig dem överallt i parken och sådär. Så jag brukade alltid säga till henne, nej, skit i duvorna, vi gör något annat. Så istället så sprang vi runt parken, gjorde musicalis, körde slime och squishies, alltså gjorde hela tiden slime och sånt. Här var första gången jag träffade Adriana. Och det var också, här vi blev vänner typ kan man säga. Så hon kom fram och sen sa hon att hennes pappa var en vakt. Och jag trodde hon menade vaktmästare på hennes skola. Och då blev hon inte glad. Hon började säga, vad säger du om min pappa? Och då sa min kompis så här, ta det lugnt, hon missförstod bara. Och då började vi skratta. Det här är en låt som Waffi har skrivit och den heter Heartburn. Och den påminner mig om Adriana ganska mycket eftersom att vi lyssnade ganska mycket på den när hon hade gått bort. Och hon säger typ så här: why does my heart burn when I see your face? Så det är så här, alltså smärtan, jag tolkar det typ som att jag känner smärtan när jag ser ditt ansikte och jag tänker tillbaka ganska mycket om hur tiderna var när allt var bra och samtidigt när allt var dåligt. Det finns så mycket i min hjärna, men jag vet inte vart jag ska börja, hur jag ska förklara och formulera hur hon var som person. Det går inte så att beskriva. Hon var jätterolig och man garvade. Det fanns ingen snack om saker. Man skulle alltid garva när man var med Adriana. Det var ett måste genom dagen. Och ja. Alltså vart jag än gick så påminnes jag om Adriana. För att det var ju ändå här hon bodde och det var här vi hängde. Och sen så flyttade ju mina kompisar bort och då hade jag ju ingen att vara med. Så det var mest att jag började hänga
hemma väldigt mycket. Jag var ganska trött alltså mentalt och pallade inte att gå ut. Man visste inte heller hur man skulle prata med sina vänner om olika saker, om just det här temat och det här ämnet. Jag berättade för en lärare att jag ska på begravning för att min kompis har dött. Och då sa de bara, aha, är det hon som blev skjuten i Hallunda? Och då sa jag, ja. Och de sa, oj, jag beklagar, typ så. Men sen så fick jag aldrig någon hjälp. Det kändes som att jag hamnade i en depression. Alltså, ingen märkte att jag mådde egentligen så här jättedåligt. Jag kunde leka som att jag hade det jättebra i skolan. Som att Nova mår jättebörja. Men sen när jag kommer hem så började jag böla, gråta helt och hållet framför mina föräldrar och säga att jag mår inte bra efter det här. Och jag fick inte det stödet jag behövde. Så tack vare det, efter det så blev jag ganska instängd. Jag ville inte prata med någon. Och det tog mig 3 år nästan att prata om det här. Och jag förstod inte riktigt vad som hade hänt. Jag kände mig väldigt tom och kände liksom att någonting liksom fattades. Ingen i min omgivning hade gått igenom samma sak. Jag tror också att det var liksom inte så bra för mig kanske att liksom, ta hand om min sorg själv. Jag har skrivit om Adriana. Jag har intervjuat några vänner som också kände Adriana. Alltså varje gång man går in på en artikel och liksom vill läsa om Adriana så står det ju bara om hennes liksom mördare så här. Men det står ju liksom inte vem Adriana var. Det är viktigt att veta vem personen var som faktiskt utsattes för det där. Jag har liksom inte hittat någon som förstår det jag går igenom tills det här året när jag började sommarjobbet i Fanzingo i Alby. Och det var då jag träffade Amelia. Alltså vi satt ju här och vi hade så här möte. Nova kom sent. Ja, som henne. Och så kände jag igen henne. Vi har påminner varandra om Adriana och om hur rolig hon var för att vi delar olika roliga minnen om Adriana med varandra. Jag känner ju att jag inte är ensam om det som hände utan att det finns fler som gått igenom det jag har gått igenom. Jag bara, med henne kommer jag faktiskt klicka med. Det känns som jag får den viben. Och jag kollar på henne men hon kollar alltid bort. Hon kollar åt sidan. Jag tyckte det så om dig. Jag bara, du kollar alltid bort på mig. Nej. Och sen, jag går åt sidan sådär. Jag ska fundera, jag går mot sofforna. Och då så kommer Amelia från ingen som bara, hej! Hon bara, men jag ville skriva om Adriana. Och lyfte upp liksom gängvåldet typ. Ja, och då tyckte jag att det skulle passa bra och att jag också vill liksom vara med henne när hon skriver om det. Redan då så kände jag mig trygg med Amelia. Och jag kände mig typ hemma med henne på det sättet. Och det var då jag kände mig jättebekväm och tänkte att det kommer gå bra att prata med henne om det. Det är skönt att man liksom kan prata om Adriana med varandra och liksom hur man känner och sånt. Och att det är mycket enklare att prata om det och att många inte förstår en så på sättet som jag och Amelia kan förstå varandra för att vi har gått igenom samma sak. Jag liknar min bror. Jag ser som hjälptanten. Sånt här ska egentligen inte hända och speciellt inte folk som är yngre. Nu finns ju inte hon där längre och från ingenstans så är hon borta. Jag har faktiskt tänkt mycket på Adriana, liksom hur jag kommer göra saker i framtiden. Och till exempel när jag gifter mig så har jag tänkt att jag ska ha en ledig plats för henne. Liksom, och en bild på henne. Så att hon ändå är med mig i framtiden. Egentligen så borde inte någon någonsin gå igenom något sånt här när man är så ung. För att det har lämnat ett spår, ett märke. Man måste liksom tänka på ett vuxet sätt nu att det här händer på riktigt och det är inte på film. Alltså jag är inte ledsen direkt varje dag. Utan när jag tänker på Adriana så är jag mest liksom, på något sätt ledsen och glad samtidigt. Liksom ledsen över att hon inte är här. Men glad över att jag liksom fick lära känna henne.